ska vi spela in en hall för att vi har varit på Överby idag och klippt oss också. Och så köpte vi lite grejer efter, så att då tänkte vi visa det nu. Så att, ja, vi kör igång med Ebba. Okej, så på Akademibokhandeln köpte jag bara ett presentkort på 50 kronor för att vi ska göra så här julklappslek och då måste man ha en present, så då köpte jag det. Sen så kan vi köra då inne på, ja, jag köpte också på Akademibokhandeln två saker. Ja, jag köpte, det har jag slagit in det, men det här var en bok till min mamma. Och sen så köpte jag även en till bok på Akademibokhandeln då, till min storebror, så det var väl inte kul. Och de kostade 85 kronor, bara så. Ja, och på Glitter så köpte... Alltså, kolla här, vi var på... jag vet inte vad försvarsfrågan heter. Hype. Ja, och då så hade de såna här tofsar. Och stod det så här att de var jättebra för håret och sådär. Ja, och då kostade de typ 49 kronor för en eller någonting. Och då tyckte jag att det var lite dyrt. Så då gick vi till Glitter och så köpte jag dem för 49 kronor för fyra. Och ja, jag vill prova dem och se. För det är såna här som inte sliter på håret. Jag vill bara prova dem för skojs skull typ. Mm. Och de kostar 49 kronor. Sedan så var jag inne på Cubus, så köpte jag en tröja, eller ja, typ en blus. Som jag ska ha på julafton imorgon tillsammans med en kjol. Och det är bara en helt vanlig svart. Den är lite så här, ser ut som en liten, den har typ en liten krage här. Du får 30 minus 30. Ja, jag vet. Vet du, alltså, fick en sån liten krage här. Hon fick en sån här, coolt va? Alltså. Och så är det knappar här och så är det bara en som vanlig blus, lite genomskinlig, så jag ska imorgon över min kjol. Och den kostade 199 kronor på Cubus. Okej. Okay. Och på ICA Maxi så alltså, jag hade inte så mycket grejer från Kina, så då började jag köpa en massa saker. Så jag tar helt snabbt och jag vet inte vad den kostar, men köpte bomullspads. En tandborste. Ett shampoo och balsam från Head & Shoulders. I Apple Fresh. En deodorant. Från Garnier i Ultra Dry. L'Oréal Paris Iron Lip. Sån här remover. En hårspray. Från Naturell. Och till sist en Garnier. Sån här Julia. Pure Active. Alltså det är sån här rengöringsgrej och sen så, jag tycker den ser lite rullt ut som man kan vara. Den liknar, alltså nu vet jag vad det heter, men ja, det var inte. Så det var det jag köpte på ICA Maxi. Sen så var vi, ja, när vi var inne på ICA Maxi så köpte jag även en sak därifrån och det var en lösnagelsremover och då är det då bara en sån här vanlig remover från Depend för att kunna ta bort lösnaglar, för jag ska ha lösnaglar imorgon på julafton. Och då behövde jag ha, för att ta bort sådana så behövde man ha en sån här. Så då köpte jag en sån och den här kostade 49 kronor. Och har du med? Nej. Och sen så när vi var på frisörsalongen då. Så hon som klippte mig, hon gav ett tips vad jag skulle ha för shampoo och balsam. För att jag hade väldigt typ slitet och sånt där hår. Så då gav hon ett tips och då köpte jag ett sånt här pack med shampoo och balsam. Det här är från Swarovski BC. Och då har vi då hårinpackningen här. Och så är det schampot här. Och egentligen skulle hela den här boxen kosta 399. Men det var rea. Så att då fick jag den för 199 kronor. Och ja, jättebra. Så att ja. Men det här var allt vi köpte idag. Och vi kommer säkert shoppa mer. Men det här var bara, vi var på övrigt. Vi var mest där för att klippa oss. Mm. Och så åt vi och sådär. Jag tänkte bara visa en till grej. Och jag fick lite present från Ebba igår. Eller ja, igår. Och jag måste visa den som jag blev väldigt glad för. Och det här, då fick jag en... Oj då. Då fick jag en, är det en äkta? Det är fake va? Ja, det är i alla fall en Michael Kors plånbok. En röd och den är jättefin. Så, den här vill jag bara visa för att den är jättefin. Och sen fick jag en väska, den hänger där, den blå. Och så fick jag en liten typ björn eller något. så att ja. Men det var väl typ allt vi köpte. Och fick vi ju. Så vi hörs. Hejdå! Hejdå!